Hej, hur är man? Nu kan jag se den är brön också, så det är nog därför. Jo, der er to. Der er to på. God morgon! Klockan är 9 och jag tror vi börjar på vårt webbinarie här nu. Jag vill säga välkommen till alla som är med, det är ju Tyréns anställda. Och idag vill vi prata lite om glasfiber för framtidens konstruktioner. Jag skulle säga vilken teknik jag ser. Jag har lite problem med tekniken här, tyvärr. Ja, förlåt. Så lyckas det. Vi ska prata lite om framtidens konstruktioner där man kan använda glasfiber. Vi har gjort en liten agenda här för dagen. Vi har en presentation först av mig och av verksamheten Fiberline. Sen ska vi prata lite om fördelarna med glasfiber. Vi ska prata lite om olika produktionsmetoder när vi pratar komposit. Och sen kommer vi prata lite speciellt eller lite mer konkret om pulvrering. Vi kommer prata lite om standarder och normer och vi kommer prata om användning. Var ger det värde att använda glasfiber?
så kommer vi prata lite om miljö och till slut har ni möjlighet att ställa frågor. Så ni är välkomna att skriva in frågor undervägs och sen så försöker vi svara på det till slut. Jag heter Klaus Folkman. Jag har jobbat här i Fiberline i ungefär 20 år. Så jag börjar att få en liten känsla för vad det är för ett fantastiskt material vi jobbar med. Jag är utbildad ingenjör. Började egentligen min ingenjörutbildning i Falköping där jag gick på 4-årig teknisk i början på 80-talet. Och sen så reste jag tillbaka till Danmark och studerat mekanisk ingenjör där. Jag jobbar idag med teknisk rådgivning, har dialog med kunderna om vilka lösningar, hur man löser olika problem, hur man kan använda glasfibern mest optimalt. Jag har jobbat här vid verksamheten Fiberline som blev bildad i 1979, så vi är lite över 40 år gammal. Vi är en familjeägd verksamhet och vi är ungefär 300 anställda här. Vi jobbar bara med protoderingsprocessen och det är glasfiber och det är kolfiber vi jobbar med. Vi jobbar numera med två branscher och det är vindindustrin till profiler till vindkraftverk och så är det konstruktionsprofiler för bygge. Tidigare när jag började här för 20 år sedan så jobbar vi med allt möjligt och det var, vad ska man säga, små profiler, specialprofiler, små produktioner. Men som tiden gick så såg man att det var nödvändigt att specialisera sig innan om några olika områden. Det var lite kort om verksamheten. Jag ska prata lite om kompositer. Kompositer är ju ett brett begrepp som täcker mycket olika material. De äldsta, vad ska man säga, kompositerna man känner är ju lera och halm man satte ihop när man gjorde byggningar för kanske över 1000 år sedan. Ett annat, vad ska man säga, lite äldre kompositmaterial är ju armerat betong som är ungefär 200 år sedan eller 200 år gammal. När man pratar kompositer idag så tänker man typiskt fiberarmerad, kolfiberarmerad, alltså fiberarmerad polymerer. Och det vi känner idag som är mest vanligt kan man säga det är nog båtar, fritidsbåtar. Sverige har ju en stor tradition för att gjuta fritidsbåtar på 60-70-talet blir det ju moderna att gjuta de här båtarna och det blir ju massproduktion där också. Idag så är det andra typer produktionsmetoder men man använder eller som har blivit större i alla fall. Kompositer, ja, vad är det för egenskaper man har i den moderna komposit? Man kan uppnå en ganska hög styrka i en kompositmaterial, man kan uppnå en låg vikt. Och sen är de flesta kompositerna, speciellt glasfiber, armerade kompositer, är korrosionsbeständiga. De är termiskt isolerande, elektriskt isolerande när vi pratar glasfiber, inte när vi pratar kolfiber. Och sen har man möjlighet att designa de mekaniska egenskaperna. Både när man gjutar, vad ska man säga, glasfiber och när man pultruderar. Och sen är speciellt pultruderingsprocessen en mycket energieffektiv produktion och numera är det också återvändbar. Så det är ganska miljövänligt också att använda glasfiber eller kompositer generellt. När vi pratar kompositer så består de ju av två delar, en flytande del och en fast del. Den flytande del håller liksom armeringen ihop. Och det finns, vad ska man säga, olika typer resiner. Den mest vanliga eller den allra vanligaste här på fabriken i Middelfart här i Danmark är polyester. Så har vi vinylester, polyetan och epoxy. Och allt efter vad det är man ska göra så väljer man resinen efter det. De har ju olika, vad ska man säga, egenskaper. Det är ju pris, det är hur lätt det är att producera, det är uthärdningstiden och så är det mekaniska egenskaper och sen är det också, vad ska man säga, hur lätt det är att lackera materialet. Glasfibern eller polyestern är en mycket bra allround resin som har en bra pris och har någon bra generella egenskaper
mekaniska egenskaper. Vinylgästan är lite mer värmebeständig, lite högre mekaniska egenskaper. Polyuretan är lite mer också högre mekaniska egenskaper, lite svårare att producera med. Men man kan köra lite snabbare i produktionen. Och epoxin är ofta när man använder det ihop med kolfiber och också för elektriska ändamål. När vi pratar armeringen så är det olika sätt att armera på. När vi pratar pulsudering så använder man mycket trådar. Man har olika typer av trådar som har olika typer, vad ska man säga, ändamål i processen. Man har den glatta tråden, med glatta trådar i hela profilen kan man få en mycket, mycket hög glasprocent. Man kan få en mycket hög styvhet och styrka i längdriktningen. Men man har inte mycket på tvärs. Så har man olika andra trådar som också hjälper med att impregnera, vad ska man säga, i själva processen, få in polyestern i hela profilen. Och sen kan man lägga på mattor också i själva processen så man får några tvärstyrka, tvärstyvhet i materialet. Så det är möjligt liksom att designa profilet allt efter vilken användning det finns. När vi pratar metoder, när vi pratar komposit så finns det olika produktionsmetoder. Vi har den helt, vad ska man säga, den helt traditionella handupplagda processen som är mycket krävande, tidskrävande, inte speciellt bra arbetsmiljö heller. Det var så man producerade som sagt mycket fritidsbåtar i Danmark och i Sverige på 60, 70, 80-talet. Numera är den typ produktion typisk flyttat till olika östländer. Den mer moderna av den processen, kanske borde jag säga, man lägger ner mattorna, impregnerar dem med resin och sen ska de uthärda. Och det är sån en relativt lång process. En lite mer moderna variant av det är resin transfer molding, där man liksom har en lite mer avancerad, lite mer industrialiserat sätt att bygga upp det här på. Man lägger ner i ett verktyg, fortfarande en form. Sen har man vakuum så man får ut allt luft så man får en högre kvalitet. Den är lite mindre arbetskrävande men fortfarande relativt arbetskrävande. Men högre kvalitet och mer industrialiserat. Den kräver också lite mer investering jämfört med den traditionella handupplagda molding. Så har vi filament winding som ju, där man kan göra profiler. Man är lite begränsad på geometrin på de här profilerna. Det är mest runda rör man kan göra på det här. Filament winding är bra till exempel om man ska ha tryckbärande rör i glasfiber. Man har mycket glas på tvärs av själva profilet. Det är en produktionsmetod som är ganska bra vid små mängd. Man har inte de stora, vad ska man säga, uppstartsinvesteringar. Man kan göra det vid ganska små mängd utan att det kostar så mycket. Man måste ha don till den geometrin, men annars är det inte så mycket andra investeringar. Men den är inte bra på större, vad ska man säga, större mängd. Och det är här pultruderingen kommer in, pultruktionsprocessen är mycket industrialiserad, den är helt automatisk nästan. Så den är mycket väl ägnad till stora produktioner. Den kräver något mer investeringar. Den kräver något mer tid att ställa upp till varje enkel verktyg. Men samtidigt har man också en mycket mer, vad ska man säga, frihet när vi pratar geometrier. Man kan göra nästan alla geometrier lite som ni kanske känner ifrån extrudering av aluminium. Om vi pratar pultruderingsprocessen lite mer konkret här. Har vi en bild här när ni kan se att processen går från vänster mot höger i bilden. Vi har allt glaset, vi har försökt illustrera här trådarna och mattorna som vi kör in i ett styr. Styret styrar in materialet eller armeringen helt precis i verktyget så den ligger helt rätt. Så man får optimalt utnyttjande av alla, vad ska man säga, allt glaset. Man pumpar in resinen och sen från
inpumpningsstället och profil kommer ut, så har man en uthärdning av glasfibern. Så när profil kommer ut så är det helt uthärdat och kan egentligen skickas direkt till kunden. När man tittar på processen ser det ganska långsamt ut, men man måste tänka på att på den där korta biten som är ungefär en och en halv meter så har man den här uthärdningen. När man tänker på handupplagt glasfiber, ju har en uthärdningstid på kanske 2-3 dagar och fortfarande har man en liten reststyren kvar. Så här har vi en mycket, mycket accelererad uthärdning. Och det gör vi bland annat med att göra några helt speciella resiner som är optimerat för pulveriseringsprocessen. Och så har vi olika värmezoner som accelererar härdningen. Sen har vi de här pulling devices och det är de som drar igenom materialet genom verktyget. Det är inte som extrudering där man pressar igenom. Här drar man igenom materialet. Och sen har vi sågen till slut som sågar av i de längderna. Egentligen är det här en oändlig produktion som man kan göra hur långa profil som helst egentligen teoretiskt. De flesta profilerna när vi pratar konstruktionsprofiler och standardprofiler, de sågar vi av i 6-12 meters längd så vi kan hantera dem. Profiler, specialprofiler vi gör till vindindustrin, koilar man upp så de är kanske över 300 meter långa. Processen vi har här kan ju göra profiler, mycket små profiler upp till ganska stora profiler. Man har en ganska stor möjlighet här. Vi jobbar inte med de helt små profilerna, vi jobbar inte heller med den största profilen. Våra profiler ligger typiskt från 500 gram till 20 kilo. Men det är möjligt i processen att göra alla möjliga storlekar. Så det är en av fördelarna man har med pulveriseringsprocessen. En annan fördel är också att man har en mycket kontinuerlig process. Man har en hög enhetlighet och en hög kvalitet. Och det är ju för att, som vi såg på bilden förut, man styr in det här helt precis så man utnyttjar materialet optimalt. Man kan kvalitetssäkra så att det här, vad ska man säga, de här egenskaperna är den samma nästa gång man producerar därför att hela processen är så kontrollerad, den är så styrd. Glasfiber är ju ett ganska nytt material, speciellt när vi pratar konstruktionsprofiler så är det ganska nytt material när vi pratar standarder och normer. Vi jobbar just nu på att få in det här, få gjort en Eurocode så man kan konstruera alla möjliga, vad ska man säga, former, alla möjliga konstruktioner i glasfiber. Och vi tänker att den kommer inom ungefär 2 år. Idag finns det en annan europeisk standard som heter EN13706 som definierar en hel rad egenskaper, hur kvalitet, mekaniska egenskaper och så vidare. Så man kan alltså redan idag konstruerar man det här och så har dokumentationen att den är helt okej. Fiberlines konstruktionsprofiler uppfyller eller har en CE-märkning. Den här CE-märkningen är baserad på den tyska eller en godkänning till den tyska byggindustrin. Och de som känner tyskarna vet att de är mycket noga med alla tekniska specifikationer. Det tog oss nästan 10 år att få den. Och i den här CE-märkningen då ingår alla de mekaniska egenskaperna men också säkerhetsfaktorer och så är definierat i den här. Så ska man börja konstruera med glasfiberprofiler från Fiberline så är det faktiskt ganska enkelt att göra det. Fiberline numera som jag sa har specialiserat sig inom 2 områden. Som sagt så tidigare jobbade vi inför alla möjliga områden. Efter några år så gick vi ner och fokuserade på 5 områden. Det blev till 4, det blev till 3 och nu är det 2 huvudområden. Och det ena huvudområdet är vindkraftverk. Olika lösningar till vindkraftverk. Det är speciellt förstärkningsprofiler i vingarna. Vingarna blir ju större och större. Vindkraftverken blir större och större. Och det ställer ganska stora krav till vingarna. Det är både till vikten men också till styrkan. Vingarna blir ju gjutna i en form och i en gjutprocess är det inte möjligt att få tillräcklig styvhet och styrka i vingarna samtidigt med de är lätta. Så därför gör man det att man
förstärka vingarna. Typiskt de stora vingarna numera är det med långa kolfiberlameller som jag nämnde förut, som man lägger in, gjuta in i den här processen. Också nere vid rotfästet, närmast navet på vindkraftverket, är det behov av förstärkning. Det är här man för över hela kraften till navet och in i vindkraftverket. Och där är det också behov att förstärka. Det gör man också typiskt med pulsoderade profiler. Vi gör också olika lösningar till konstruktioner. Här kan vi se en helihoist plattform till vindkraftverk till havs där man sänker ner servicemedarbetare. Och det är ju, när man kommer upp i höjden på en vindkraftverk så är vikten mycket viktig. Alltså allt man kan minimera vikten där uppe har betydelse hela vägen ner i konstruktionen. Så det är den låga vikten här som är viktigt, men det är självklart också korrosionsbeståndigheten. Det är en ganska barsk miljö när vi pratar vindkraftverk till havs. Det andra stora området vi jobbar med, det är profiler för bygge, och det är typiskt här vi använder våra konstruktionsprofiler som jag nämnde förut, som ju egentligen är konstruktionsprofiler lite som ni känner det från stål, I-profiler, U-profiler, fyrkantrör, vinklar och så vidare. Och det är de profilerna, hela det här programmet vi har som är godkänt, CE-godkänt, som man kan beräkna på. Profiler för bygge är delt upp i en rad olika områden, eller vi har genom tiden levererat till en rad olika områden, bland annat infrastrukturer. En av de första, vad ska man säga, broar vi har levererat här på Fiberline, Fiberline-bron i Kolding som ni ser bild på här. Den är ungefär 40 meter lång och har 26 meter fritt spänn. Den byggde vi i 1997, och här för några år sedan tog vi ut några profiler från den här bron för att testa de mekaniska egenskaper. Och de mekaniska egenskaper var intakt, kanske inom 2-3%. Och de som ni kan se så ligger det i ett havsnära miljö, så det är också ett ganska korrosivt miljö. Så det var ett bra bevis på den teorin att vi hade att de här profilerna är mycket beståndiga. En av fördelarna här var ju, som ni kan se, så är det, har vi tåget och järnvägen som går under bron. En av fördelarna med att göra en glasfiberbro var att man byggde den här, vad ska man säga, på en annan plats. Och så lyfter man in den här över natten. Den här järnvägen som går här är järnvägen nord-syd i Danmark. Den är ganska trafikerad. Det kommer kanske tåg varje kvart ungefär. Så det, när man ska göra något bygge i närheten av en järnväg så ska man ju typiskt stoppa trafiken. Och här kan man lyfta in den här bron över natten, över 4 timmar tror jag det tog. Så man störde trafiken i mycket kort tid. Så det är liksom en av fördelarna med glasfiber. Det är så lätt, så det är lätt att hantera och montera in. Genom tiderna har vi gjort ett otal av olika broar. Bara lite exempel på det här. En som kanske kan vara lite intressant, det är den översta bron av de små bilderna, nummer 2 för höger, den är som i gitterkonstruktion. Där har vi gjort ett koncept med där handlistan ingår som en del av konstruktionen som man kan göra som gitterkonstruktion och därmed utnyttja materialet ännu mera. De har vi i flera varianter. Vi har en stor handlist som är för 100-100 fyrkantrör, och sen har vi en liten som passar till 60-60 beroende på vad ska man säga, vilken typ gångbro man ska göra. Men som ni kan se, det finns många andra typer av broar här också. Här kan man nämna att många av de här broarna, eller några av de här broarna, är en kombination av flera material. Det behöver inte vara så att man gör hela bron i glasfiber. Det beror på, vad ska man säga, vilka krav man har till den här bron. Så kan man göra det typiskt i kombination med stål, där man ofta gör en stålkonstruktion som är den bärande del och sen är däcket i glasfiber. Så får man fortfarande en ganska lätt konstruktion. Det är självklart, som ni kan se, flera av de här finns också i korrosiva miljöer, så det är också utöver vikten så är det självklart också korrosionsbeståndigheten som är viktig här. Vi har en annan bro här, skulle monteras på en över 100 år gammal klappbro.
i Danmark. Trafiken hade ökat, så det var inte riktigt plats med fotgängarna längre på den gamla bron. Så man ville gärna ha dem bort från bron. Så man byggde en extra gångbro bredvid den här gamla bron, monterade den på bron. Och det är det klart att då var vikten på gångbron jätteviktig, att den fick inte vara för hög. För att den gamla bron är ju bara konstruerad till en bestämd vikt, så man kan inte sätta på hur mycket extra kilo som helst. Så här hade man möjligheten att göra en lätt bro monterad på den gamla bron. Och självklart igen var det också korrosionsbeståndigheten, det är nära saltvatten här kan ni se. Andra områden inför infrastruktur vi också levererar en del till, det är järnvägar. Man har ofta mycket krav till jag tror det här är jordning, alltså när man har ström långs järnvägarna så är det svårt att göra stålkonstruktioner, för man måste säkra att de är gjorda korrekt. Det behöver man inte med glasfiber. Glasfiber är ju icke ledande och därför är det, vad ska man säga, därför är det upplagt att göra konstruktioner långs järnvägar, elektrifierade järnvägar självklart, i glasfiber. Ett annat element är också här att många av de här ställen är ganska svåra att komma åt. Och därför så kan vikten vara ganska viktig också, att man egentligen samlar en konstruktion i element och bär ut den eller lyfta ut den, eller att man samlar hela konstruktionen på platsen, vilket är ganska lätt också i och med att man kan bulta ihop det här. Lite mer exempel här, en gångbro eller en gångbana in i en grotta, en turistgrotta i Spanien. Och här var det igen, vad ska man säga, vikten, allt det här skulle bäras in för hand och därför var vikten ganska viktigt. Och korrosionsbeståndigheten igen. Vi levererar också en del lösningar till vatten. Det är självklart korrosionsbeståndigheten här igen som är viktig. Vi levererar en del till kyltorn där både stål och trä har visat sig vara inte, vad ska jag säga, speciellt bra till den här användningen. Så det gör man riktigt mycket numera i glasfiber. Olika broar för båtar, kajacker och så har vi här en exempel på. Och sen har vi gjort en hel del anläggningar i Danmark på reningsverk. Det här är ett par bilder från några av de största reningsverken i Köpenhamn, faktiskt de största reningsverken i Danmark, har vi levererat både till Lynetten, Damhusåen och Avedøre. Och det är också en ganska typisk, ganska aggressivt miljö man har här. Sen har vi också levererat en del till simbad. Det här exemplet är till Jesperhus feriepark i Jylland. Där man har mycket turister på sommaren och man vill gärna ha en bassäng med samma djup. Så säkerhetsmässigt så små barn och så inte drucknade. Och då skulle man stänga av, vad ska vi säga, den djupa delen av bassängen. För på vintern använder man det till träning och dykning och så vidare. Så där hade man behov att ha fortfarande den djupa delen av bassängen. Och det gjorde man också med glasfiber. Glasfiber är mycket bra när vi pratar simbad. Mycket bättre än en stål som har stora problem. Så det var korrosionsbeståndighet, men det var också vikten, för man måste ta bort den här konstruktionen varje efterår eller på hösten när turistsäsongen är slut och man ska använda bassängen, så tar man bort det här. Och på våren innan turistsäsongen börjar igen så monterar man ner den. Så här har vi, jag tror de är 12 meter långa, de här plankorna som man lägger ner. Den kan man hantera två man på grund av den låga vikten. Så det är vikt och korrosionsbeståndigheten som är mycket viktig här. Andra typer av simbad vi också har levererat konstruktioner eller profiler till konstruktioner är bland annat i Århus och Oden, så har man haft någon stora inomhus simbassäng 50 meter. De här bassängerna har man haft behov att dela upp så man kunde ha träning och konkurrenser var för sig eller kanske träning och barn som leker på andra sidan. Så där har man haft behov att dela upp de här i en 25 meters bassäng och så en lite kortare bassäng. Och det har man gjort med att göra en konstruktion här i glasfiber så man kan lyfta upp i taket.
Och igen så är det ju existerande byggnader. Så det är begränsat hur mycket extra vikt man kan bygga in i en sån konstruktion. Och när man bygger den här bron här så kan man göra det med en ganska låg vikt i glasfiber. Så man lyfter upp den här så har man en 50 meters bassäng som vanligt. Och när man sänker ner den så har man en 25 meters bassäng och en lekbassäng eller uppvärmningsbassäng eller träningsbassäng bredvid. Och det har de varit mycket glada för i Odense vet jag, att lyfta upp dem här kanske 5-10 gånger om dagen delar de upp den här bassängen. Så det har varit bra. Och igen så är det självklart också korrosionsbeståndigheten som är mycket viktig. Ett annat område som vi också jobbar med, det är lite annorlunda, det är arkitektur och stadsmiljö. Vi har gjort en del leveranser till. Det är bland annat att man kan göra konstruktioner som har en ganska, med ett ganska, vad ska vi säga, lite lätt uttryck. Då är det självklart, vad ska man säga, den låga vikten man använder till att göra olika typer av konstruktioner. Det är typiska arkitekter som får idéerna till att göra de här, sen kan de prata med oss hur man kan göra det. Men vi har också en annan del av vårt program som vi kallar Laylight, som är några profiler som är lite translucenta. Där kan man använda dem på byggnaden och det ger ett lite speciellt uttryck, lite annorlunda uttryck, där man har möjlighet att leka lite med ljuset. Vi ser lite exempel här på olika byggnader på en bro och på några byggnader på en hamn i Danmark. Man använder det också andra ställen här på en cykelsti i Köpenhamn, där man lägger in ljuset i profilerna och uppnår ett ganska speciellt uttryck och ett ganska skönt och säkert område också med mycket ljus. Samtidigt med att man har ett ganska snyggt design också. Bjarke Engels, den danska arkitekten, har lekt lite med det här också. Han gjorde i 2016, gjorde han den här Serpentine Pavilion i London som han gjorde i våra material. Där är det både vikten men också den här translucenta uttrycket som han skapade ett konstverk med. Idag är det så att det blir mer och mer, vad ska man säga, aktuellt med miljö. Man måste titta mer och mer på det, fokusera mer på det. Och här har vi också några fördelar när vi pratar pulsuderingsprocessen. Pulsuderingsprocessen är en process som är, ni såg själv verktyg eller såg själv processen. Det är en innesluten process, så man har inte något utsläpp i den här processen. Så det är mycket begränsat vilka utsläpp man har till vatten och till luft. Samtidigt är det en mycket optimerad, vad ska man säga, energioptimerad process. När man jämför med stål, produktion av stål och produktion av speciellt aluminium är det ju mycket energikrävande. Och där ligger vi mycket lägre än dem. Så det är en, vad ska man säga, det är en mycket optimerad process när vi pratar miljö eller mycket. Så vi kan se att vi sammanfattar lite kort här med våran, så är det en CO2-låg produktion vi har. Vi gör mycket, vad ska man säga, lösningar till förnybar energi. Man har möjlighet med våra profiler att göra en massa olika energibesparande lösningar. Bland annat om man utnyttjar de termiska egenskaper. Man har en bra LCA, vad ska man säga, med en lång livstid, bra korrosionsbeståndighet. Så har man inte behov att byta ut de här materialen så ofta som man typiskt har med mera traditionella material. Och det är ju klart att varje gång man måste byta ut en konstruktion eller delar av en konstruktion så kräver det resurser. Man har en låg vikt på det här, så det betyder att transport och hantering, då där sparar man många resurser. Det är också möjligt att återanvända glasfiber. Det är lite annorlunda än när man återanvänder stål, aluminium och termoplast. Med de tre material, då gjuter man ner det eller gjuter om materialet och använder det kanske till nästan samma ändamål igen. Det kan man inte göra med glasfiber. Glasfiber är ju en härdplast och när först den är uthärdad så kan man inte värma upp den och lossna de här bindningarna. De är låsta.
som man måste återanvända på ett annat sätt. Och det gör man idag, gör man det vid att dela, eller vad ska man säga, vad heter det, bearbeta glastypen i små delar som man brinner av i en process när man producerar cement. På det sättet så utnyttjar man polyestern som istället för oljan. Man brinner av polyestern och utnyttjar den värmen som man behöver i processen när man gör cement. Och sen utnyttjar man allt materialet i glasfibern som råmaterial. Så polyesterdelen är energi och glasfiberdelen är, vad ska man säga, råmaterial. Och det är faktiskt så om man återanvänder det 100%. Hela delen blir, vad ska man säga, återanvänd på det sättet. Om vi tar ett litet sammandrag om det här. Jag vet, det är ett stort ämne. Så det finns säkert många frågor på det här. Men om vi tar lite kort sammandrag, så nära var ger det mening att använda glasfiber? Glasfiber är typiskt en lösning som vill vara lite dyrare när vi pratar första gångs investeringen en andra lösning. Så det är klart att det behöver vara några, vad ska man säga, bra skäl att använda glasfiber. Och det är riktigt bra när vi pratar korrosion. På grund av korrosionsbeståndigheten så har man en lång livstid. Så de ställen där man har en lite aggressiv miljö eller generell problem med att ruttna eller korrodera, så är glasfiber en riktigt bra lösning. Det är också bra när man har behov av en låg vikt, som här visar att man kan lyfta in broar till exempel ganska snabbt och enkelt. Och sen är det termiskt isolerande. Och det ser vi ser användningen för att våra profiler används mycket mer och mer i byggen, där man använder dem på olika sätt inne i konstruktionen så man inte får, vad ska man säga, någon typ av kylbrygga i konstruktionen. Och samtidigt är det oorganiskt, vilket betyder att man inte har något trä som kan ruttna inne i konstruktionen, så man undgår rutt och mögel. Sen är det elektriskt isolerande, det är också elektromagnetiskt transparent, så har man radarsystem, olika telefonsystem och så kan man också använda det. Och som jag har visat på några bilderna kan man också använda design, typisk ljusdesign. Och sen har det ju generellt en ganska bra miljöprofil. Så det finns många bra skäl att använda det här. Om ni har blivit lite nyfikna på det här så kan jag säga att idag kan man beställa vår varuprovlåda. Och beställer ni idag så är det 50% rabatt på det. Så har man möjligheten att känna lite på det här materialet och se vad är det egentligen. Det är alltid lite svårt när man står här och berättar om det här. Så låter det kanske på något sätt, och då är det bättre liksom att få in det här, känna lite på det och se på det. Så det är möjligt. Så bra. Så har vi kommit, jag vet inte om det har kommit in några frågor. Så, låt mig titta här. Det är lite frågor här på prisskillnaden mellan glasfiber, stål och aluminium. Och det kan vara lite svårt att säga generellt. Som jag sa förut så är glasfiber typiskt en lite dyrare lösning. Ofta kan man säga att det är ungefär på nivå med rostfristål. En rostfristålkonstruktion där vid glasfibern kanske var lite billigare. Men det beror också mycket på hur man kan optimera, vad ska man säga, själva konstruktionen. Och sen är det ju att glasfibern har en längre levtid. Och förstår man att utnyttja glasfibern så har vi sett många av våra kunder också som kan göra konstruktioner på ett sätt snabbare, alltså med mindre arbetskrävande, alltså mindre tid, så man på det sättet liksom kompenserar lite för lite högre pris. Befästningsmetoder, när vi pratar glasfiber så är det, man ska tänka lite annorlunda än man ska göra när man tänker stål.
Glasfiber är som nämnt en härdplast. Det betyder att man kan inte svetsa som man kan göra med aluminium, stål och termoplast. Så man måste typiskt bulta eller limma ihop de här profilerna. Man kan säga att egentligen är det lite som att tänka trä, fast att de mekaniska egenskaperna för glasfiber är mycket bättre. Men själva, vad ska man säga, sättet att jobba med, så liknar det lite mer att jobba med trä. Ska vi se här. Så frågar man på uppskattat livslängd. Och vi kommer, om inte länge, kommer vi ge 20 års garanti på våra profiler. Som nämnt så hade vi den här bron som vi har tagit ut profilerna och testat efter 20 år. Där de mekaniska egenskaperna bara hade ändrat sig inom 1-3%. Alltså ganska lite. Så vi förväntar ju att vi har en ganska lång livslängd på den här. Vi kan jämföra med båtarna från 60-talet som ju fortfarande håller bra, så de är ju 50-60 år gamla snart. Och här har vi en process som vi har en mycket högre kvalitet. Så vi förväntar en livslängd faktiskt typiskt på över 100 år. Lite här med underhållskostnaderna också. Generellt så vill det de flesta ställen nästan inte vara någon underhållskostnader. Bron som vi såg, den första bron, Fiberline-bron där, de enda underhållskostnader som är på den egentligen, det är man tvättar ner den ibland. Vi ser lite graffiti på det. Men annars är det faktiskt inga andra underhållskostnader. Så kan det vara lite med konstruktionen som där man får checka bultar och sånt. Men på glasfibern är det faktiskt nästan ingen underhållskostnad på. Vad står det? En bro. Okej, det var underhållskostnad per bro. Ja. Så, ska vi se, jag har en fråga mera här. Så är det brandsäkerhet, har jag fått en fråga på här på. Och glasfiber är ju ett plastmaterial, så det är klart det har lite andra brandegenskaper än stål och aluminium till exempel. När vi pratar våra konstruktionsprofiler så är alla konstruktionsprofilerna är det vi kallar brandhämmande. De är säkra på det sättet, så man kan inte elda på den så att den börjar brinna själv. Men är det en annan extern brand så vill glasfibern både, vad ska man säga, ge vad ska man säga, tillskott till energinivå i branden, men också rök vill också utveckla sig. Så man måste tänka in det, är det byggnader så och det kräver de här, vad ska man säga, brandnormerna som det kräver för byggnader, måste man liksom brandisolera dem. Jag hoppas det svarar på frågorna. Jag ska se om det var flera. Nej, jag tror det var alla frågor vi... Jag kommer igen mer kanske. Ja, jag går det att reparera materialet eller måste man alltid byta ut det, den trasiga del? Och det här kan man säga att man kan reparera på olika sätt. Det beror mycket på vilken typ skada man har. Det vill alltid vara mycket svårt att uppnå den samma styrkan. För att man kan inte, var det en gjuten del som man ska reparera, så kan man få nästan samma styrka för att man kan lägga på ett laminat som har den vad ska man säga, den styrkan. Så det blir nästan detsamma. Men här har vi ju mycket högre styrka och det kan man inte laminera på. Så typiskt vill man, beroende på vilken typ skada det är, typiskt vill man rekommendera att man byter ut den delen. Man kan ju också sätta på en förstärkningsdel beroende på vilken konstruktion det är vi pratar om. Ja, många frågor. Härligt. Här får vi en fråga på de mekaniska vad ska man säga, egenskap. Och de är definierade i den här CE-normen för vilka spänningar kan man uppnå med materialet. Och vi har en dragspänning på 240 megapascal. Och där ska man komma ihåg att glasfiber är lite annorlunda än
en stål som är lika stark i alla riktningar. När vi pratar protruderade profiler så har vi mycket mer glas i längdriktningen. Och det är ju bra när vi pratar balkar och så vidare. För det är ju där man har belastningen kan man säga. Så i längdriktningen 240 och sen är det lite mindre per svärs. Men om man vill veta lite mer, ha en lite bättre känsla av det, så kan man skriva till mig. Och så kan man få den här CE-certifikatet där allt det här är definierat mycket precist. Ska vi se. Och om vi kan sända ut presentationen. Ja, det ska jag undersöka. Men annars så har vi har gjort en specialbrosyr till Tyréns som vi gärna skickar ut som ger som egentligen berör lite detsamma av det här. Och annars är ni mycket välkommen att kontakta oss. Så vill vi gärna försöka komma med de informationerna som ni behöver. Ni är alltid välkomna att ringa eller skriva till mig så att vi kan få en dialog om var och när det ger mening, om ni har några konkreta projekt. Eller om ni bara vill veta lite mer om de tekniska egenskaperna eller materialet, så kontakta mig gärna. Så kan vi ta en dialog om det. Ni får också gärna ge input till detta webbinarie. Vad kan vi göra bättre? Och vad tänker ni ni gärna vill höra mera om? Vad är relevant för er? Vi kommer att hålla lite fler av de här typerna. Så om ni tycker det här har varit givaktigt eller har gett er något, så kanske vi kan hålla ett lite senare också för andra av era kollegor. Så det är en ganska stor organisation och även om det är ganska många med här idag, så tror jag fortfarande det är en del som kanske kunde vara relevant för också. Så gärna input till oss och kontakta oss gärna. Ja. Jag tror det var allt för idag. Jag hoppas att ni fick med er lite som ni kan använda i framtiden. Och som sagt, ni är alltid välkommen att kontakta oss. Hej då!